Objektorienterad programmering är det tanken vi ska ta och börja beta av här nu de här 11 veckorna som den här perioden omfattar. En hel del av de här koncepten har vi redan diskuterat i tidigare kurser, men nu ska vi titta lite närmare på det. Lite djupare som förbereder sig för kommande kurser som ni kommer att läsa. Och det språket som vi ska programmera här, det är C#. Och det vi ska titta lite närmare på då, det är just de här olika delarna som objektorienterade utgör på det ena eller andra sättet. Ja, ni kommer bara få stå ut med mig i den här kursen. Inga andra inblandade, jag litar inte på någon annan, höll jag på att säga. Det har väl inte med det att göra riktigt, men det är bara jag som sköter om precis allting i den här kursen. Allt från examinationer till handledningar till föreläsningar och ja, någon peer instruction här eller där också kanske. Den där har ni sett en gång, så den skiter vi fullständigt i. Vi tittar lite närmare på kursens mål istället, som då är klippta ifrån eller kopierade från kursplanen. Och det handlar om här är att förklara och använda grundläggande objektorienterade begrepp. Okej, vad är det som är nytt för er här nu då? För jag menar, ni vet vad ett objekt är. Ni vet vad en klass är. Sen kommer vi till de absolut viktigaste sakerna, de tre hörnpelarna egentligen som man brukar prata om i samband just med objektorienterad programmering. Och det handlar om inkapsling, arv och polymorfism. Inkapsling, det har vi faktiskt sysslat lite med, men nu kommer vi ta och driva det mycket längre, och det är det här som kommer vara den största skillnaden för er jämfört med hur ni har tidigare har programmerat runt omkring det här i JavaScript då. För helt plötsligt här nu erbjuds det andra typer av möjligheter liksom att dölja data och lägga liksom ett lager framför datat på något sätt, så vi kapslar in det här så vi inte kan manipulera med det här datat precis hur som helst. Och det är det som inkapslingen handlar om. Arv, då har ni något hum om vad det är för någonting. Vi ska väl ta och fördjupa oss ytterligare i det där. Och polymorfism, det är ett snajsigt ord för någonting som är väldigt, väldigt enkelt egentligen. Polymorfism, det kan man diskutera runt omkring i JavaScript också, men här blir det ännu mer på sin plats. Men det är några av de där grejerna i alla fall. Så ska vi titta lite närmare på någonting som heter klassdiagram och UML. Och för de kan nämligen beskriva hur en klass ska se ut egentligen. Och då ska ni då utifrån klassdiagram kunna då skapa applikationer utefter de objektorienterade principerna som vi har. Och sen välja relevanta programstrukturer. Okej, det är ingen skillnad gentemot hur det har varit tidigare beträffande den frågan heller. Men här handlar om metoder, klasser och vad det nu är för övriga typer av medlemmar som vi kan hitta i klasser i C#. Och så ska du kunna bli ställda inför ett problem och kunna lösa det här problemet på ett bra sätt, va? Och sen så har vi någonting där lite om felsök och rätta logiska fel och så vidare. Och det är ju det som är liksom kursens huvudsakliga mål det här. Och hur ska ni nå de här målen? Jo, i princip så handlar det om att skriva konsolapplikationer. Men vi ska inte göra det med hjälp av Node och JavaScript, utan vi ska göra det med hjälp av något som heter .NET och C# istället. Eller .NET Core om man ska vara riktigt petig då. Och förhoppningsvis då, eller förhoppningsvis då, ni kommer då att själva införskaffa er kunskaper då runt kring just objektorienterad programmering. Så ni står ännu bättre rustade för när ni kommer att möta andra språk.
Kurslitteraturen då, det är en bok som heter Essential C-Sharp 6.0. Den är på gång, en nyutgåva av den här boken lite senare här i vår. Det är en jättebra bok om man har behov av att läsa mer runt omkring C-Sharp. Klarar man sig utan boken? Jag tror det. Det är min bedömning i alla fall. Så jag menar, men som sagt, om man nu är i behov av att, så att säga, få någon röd tråd genom allting, så är det en jättebra bok där. Och så alla sidanvisningar och sånt där som finns i samband med föreläsningen här nu då, så är det just i den här boken och den här versionen av boken. Men det finns ju så fantastiskt mycket källor där ute som är helt öppna, så man kan hitta allt egentligen som den här kursen kommer att ta upp. Så nej, man är inte tvungen egentligen kanske att ha en kurslitteratur, men min erfarenhet är att det är alltid bra att ha det på det ena eller andra sättet, och det här är en väldigt bra bok. Nog sagt om det. Och den här kursens upplägg, den skiljer sig inte så stort egentligen från tidigare kurser som ni har läst, i alla fall inte någon av de här som jag varit inblandad i. Just den här kursen är uppdelad egentligen i tre delar. Och varje del, där har vi övningsuppgifter, där har vi någon examinationsuppgift. Så det kommer vara tre stycken examinationsuppgifter här. Och examinationen, den är muntlig och den är individuell, precis som det har varit i tidigare kurser. Och sen så är det väl som så att det är ett gäng föreläsningar. Jag tror det är 9, jag vet inte om det är riktigt korrekt det som står här, jag kommer inte ihåg det. Men en föreläsning ungefär i veckan, förutom den här första veckan nu då, som är lite fler. Och sen så kommer vi ha en eller två peer instructions också, och handledningstillfällen, så är det 2 timmar varje vecka. Och då kommer jag inte ha som så att vi har både campus och distans parallellt, utan inledningsvis i alla fall så kommer jag väl göra som så att, precis som det står i schemat, att det är 2 timmar som jag kör campushandledning och sen 2 timmar på distans, så det är olika tillfällen. Så vi kör ingenting parallellt här. Och examinationstillfällena, det är 30 minuter som det handlar om, gånger 3 då, eftersom det är 3 stycken examinationer. Är det någon som hänger med på distans här egentligen? I så fall får man gärna höra av sig i kursens Slack-kanal och ge sig till känna där. Ja, tack. Bara få en bekräftelse på att saker och ting går ut här som det ska. Några viktiga datum och tider. Allt det här behöver väl återfinnas i schemat. Och läraktiviteterna som det är då. Jag menar, förutom de här föreläsningarna som det är ungefär en i veckan på tisdagar. Sen så är det så mycket röda dagar här, så det kan variera lite, så ni får hålla lite koll på det där. Men peer instruction som det är planerat i alla fall, den första är här då redan den 2 april. Och sen eventuellt den 7 maj också. Och sen så när det gäller examinationerna då, muntlig examination, så är det lite annorlunda upplagt hur det har varit tidigare beträffande när ni kan välja att göra det egentligen, eller välja. Så eftersom jag är själv här nu då i den här kursen och ska hantera er, och det är 60 presumtiva kursdeltagare, så funkar det inte så bra om alla ska examinera på en fredag. Och inte ens kanske en torsdag om fredag, för tiderna räcker helt enkelt inte till. Så därför så kommer ni få välja när ni vill examineras. Det vill säga, vi kommer ha någonting som man skulle kunna kalla då en kontinuerlig examination. Så varje fredag under hela kursen så är det också examination. Och så får ni ta och anmäla i en grupp som talar om vilken examination som ni vill gå upp på. Och så blir ni tilldelade en tid av mig. Så man anmäler sig till en grupp, och den där gruppen går jag in och kollar med jämna mellanrum. Och sen så får man tilldelad en tid. Och sen så då, inte nu på fredag och inte kanske nästa fredag, men från med nästa fredag igen, så är det okej liksom, att gå upp och börja examinera. Och rent principiellt är det så, då kan man riva av kursen på de första 3 veckorna då. Alltså skriva ihop allting på 3 veckor och sen så examinera alla 3 examinationerna
den tredje fredagen, va? I princip alltså. Nu är det ingen som har gjort så där. Jag tror ingen kommer att göra det heller. Varför har jag valt att göra det här? Jo, för då kan jag förhoppningsvis få lite mer utsmetat när ni väljer att examinera. Så det inte liksom är tre stycken fredagar enbart under kursens gång, utan det där kommer vara utsmetat under 11 veckors tid mer eller mindre, eller ja, hur många fredagar nu som kommer att tas i anspråk. Och sen är det som så att ni läser ju en annan kurs parallellt med den här självständigt arbete. På något sätt heter den, va? Jag kommer inte riktigt ihåg. Spelar roll. Men det är ju en projektkurs på det ena eller andra sättet, va? Och där kommer ni ju få att bestämma er tid och välja hur när ni vill jobba i väldigt stor utsträckning på egen hand, va? Och då kan det vara svårt kanske att anpassa i alla avseenden till de här examinationstillfällena om jag hade spikat dem stenhårt, så att ni får själva välja hur ni vill disponera er tid i stor utsträckning där, va? Det kanske inte passar er att examinera i mitten på maj till exempel, utan nej, jag vill ta liksom första examinationen i slutet på maj. Eller när det kan vara, beroende på hur er arbetssituation ser ut helt enkelt. Men ni har stor möjlighet att påverka när ni vill examineras i den här kursen, hur som helst. Och som vanligt, jag kommer inte kunna lära er någonting. Jag kan ge förutsättningar för att ni ska lära er själva. Ungefär så. Och fråga på, det ska man ju alltid göra, va? Men någon form av grovplanering finns det trots allt i kursen beträffande när saker och ting. Jag tar upp saker och ting på olika föreläsningar. Som den första delen här under 2 veckor här nu då, så kommer jag väl att behandla just grunderna om hur man skapar då konsolapplikationer i C#. Och det där med konsolapplikationer, det kan man ju ta lite som man själv vill, höll jag på att säga där. För jag menar, jag kommer även att visa hur man kan göra saker och ting att skapa webbapplikationer. För annars så kommer det alldeles för stor utsträckning, tror jag, för er kännas som ni tar flera steg tillbaka igen och går tillbaka till egentligen den grundläggande programmeringskursen som ni läste när ni läste Node, och så skapar ni konsolapplikationer med Node, va? Sen så har ni ju lärt en massa då i 022 med klientsidoprogrammering och 023 med serversidoprogrammering. Okej, ska vi ta fimpa allting det där som har med webben att göra? Nej, det behöver man inte göra. Men hela kursens upplägg är runt omkring konsolapplikationer. Men tillämpningen och allting sådär, det spelar ingen roll om man nu väljer att skriva en konsolapplikation egentligen eller en webbapplikation. Jag ska visa lite enkla grepp på det där, förhoppningsvis kommer ni väl uppfatta det som enkla saker i alla fall. Men det som vi tar upp här under de första veckorna då, det är aldrig, alltså i princip inga nya koncept gentemot hur ni har kommit i kontakt med det här tidigare då. Men eftersom det här är ett starkt typat språk, så påverkar det ju många av de här olika koncepten såklart, så att det kanske de är kanske lite mer omfattande eller annorlunda på det viset som ni har tänkt runt omkring. Men här kommer det handla om datatyper, och datatyper har vi ju i JavaScript, så det är inga konstigheter. Vi har variabler i JavaScript också, det har vi i C# också, så begreppen är de samma. Men innebörden är väldigt olika, eftersom här i C# som är starkt typat språk så skapar vi variabler som kan innehålla en sträng till exempel, men den kan inte innehålla ett heltal. Och heltal, de kan vara flera olika typer. Vi har inte bara number som vi har i JavaScript, utan vi har ju en hel skrälldus med olika datatyper för att representera ett tal. Vi pratar inte om 2-3 olika stycken, utan kanske 10-15 tal snarare. Operatorerna är de samma, de fungerar på samma sätt, och selektioner, det gör vi ju med if-satser här också. Och iterationer, okej, det är for loopar eller for each eller vad det nu är för någonting vi kan använda oss av. Och strängar, ja, okej, det är strängar här, men nu kör vi med citattecken. Så det är nog den svåraste grejen nästan att lära sig, tror jag. För använder vi inte citattecken här i C#, utan vi skriver våra apostrofer i vanlig ordning, så betyder inte det längre att det är en sträng, utan då betyder det att det är ett tecken istället.
Arrayer, alltså samlingar av olika slag. För jag menar, det finns ju inte bara arrayer, det finns så väldigt mycket mer. Undantag, ja, det har vi här också. Och metoder och filer har vi väl också. Och ja, det finns ingenting i den första delen, tror jag, som ni inte har kommit i kontakt med tidigare på, liksom, på en begreppsmässig nivå, hur som helst. Och sen är det några få kapitel då som vi ska ta och veva igenom här på 14 dagar. 1, 2, 3, 4, 10, 12, 14, 15 i kurslitteraturen. Jag vet inte hur många hundra sidor det är. Men ni kan ju mycket av det här sedan tidigare. Så ni behöver ju bara fokusera på de delarna som är nya för er. Så det är det som den första delen omfattar, hur som helst. Del två, den är lite längre än. Det är 5 kalenderveckor som vi ska ta och kika på. Det här med arv mest egentligen. Egenskaper, polymorfism, inkapsling. Alltså det är ju den stora biten, egentligen den tunga biten i kursen som det här omfattar. Här springer vi på klasser, objekt, metoder, konstruktorer. Och sen någonting som heter fält kallar man det då. Eller fields i C-sharp. Okej, vi kallar det egenskaper eller properties i JavaScript. Så pratar vi lite överlagring. Egenskaper, properties har en liten annorlunda innebörd här i C-sharp. Och så alvo, någonting som då heter polymorfism. Och så står det där längst ner där, nästan i alla fall, att man ska, det är bara massa begrepp som ni redan känner till från JavaScript. Men det kanske är som så att saker och ting här är lite annorlunda. Och det gäller väl det här med överlagring kanske. Det gäller det här med polymorfismen och inkapslingen i stort sånt där. Men 5 veckor är tanken att vi ska ägna oss åt just de här delarna hur som helst. Och sen den tredje delen där, den är lite avslutande. Då står det här mallar, templates, samlingen lite mer om någonting som heter link. Och det är ett språk som man kan använda sig av för att ställa frågor eller behandla data som finns i olika samlingar. Och det är exakt samma språk oavsett om vi snackar gentemot en XML-fil, en databas, eller om vi pratar mot någonting som finns i primärminnet. Exakt samma språk man uttrycker, eller samma grej. Sen vad data hämtas ifrån, det spelar ingen roll. Men det är link det, och det är väl en av de häftigare delarna egentligen med C-sharp. Men innan vi kommer dit så måste vi ta och veva igenom en hel del saker. Men samlingar, hur man hanterar, sorterar och filtrerar på enklare sätt, lambda-uttryck och lite link och sånt, det är väl det som jag kommer att avsluta med här, som det ser ut. Och utvecklingsmiljön här då, är det någonting nytt ni kommer ställas inför då? Nja, det beror på lite hur man vill göra. Jag kommer alltså under den här kursen när jag föreläser och sånt där, då kommer jag att använda mig av det som ni känner till sedan tidigare, nämligen Visual Studio Code. Och sen då för att ni ska kunna köra applikationerna på i er miljö som ni befinner er i, så måste ni använda av .NET Core, precis på samma sätt som när ni skulle köra JavaScript, och så var ni tvungna att använda av Node. Okej, här har vi inte Node utan .NET Core, och det finns ju för alla de större plattformarna. Så vi inte bara hänvisade till att harva runt i Windows bara för att vi håller på med C-sharp. Så var det inte initialt, utan då var det ju någonting som bara fungerade i Windows. Windows-plattformen. Numera så kan man köra det här på Mac OS, och man kan köra det på Linux också. Och vi kommer ju såklart att använda GitHub också, för allt vi kör och använder oss fortsättningsvis också av allting det här med repon att göra. Och ni som var registrerade på kursen vid 12:30 idag, ni har alla fått 3 repon tilldelade till er. Eller 4, förlåt mig, är det. En för varje examinationsuppgift och sen så en för exercises. Ja. Hur registrerar man sig på kursen? Bra fråga, då tar vi nästa. Jag kan väl säga som så, det är 24 som har lyckats göra det i alla fall. Så helt omöjligt är det inte. Nej, jag måste nog faktiskt glömma.
Ja. Jag vet inte riktigt när det där gick ut, men när jag fått meddelande om det runt omkring det i alla fall. Och är det som så att man inte har gjort det just nu tills idag, så spelar det ingen roll, för hela veckan på det ut att registrera det på kurser. Om det är som så att man inte har lyckats med det. Och jag kommer göra körningar på det där kontinuerligt, så att så fort som ni har anmält er, registrerat det på kursen, så borde det vara som så att ni får tillgång till ett till de här reporna som ska finnas. Ja. Om man har kursen alltså synlig på sin kursöversikt, innebär det då att man är registrerad? Förlåt, en gång till. Om man ser kursen i My Moodle, alltså ja. Kan jag inte svara på, för jag har inte sett den bilden som du sitter och tittar på, utan det kan vi väl ta i pausen och snoka reda på, så kan vi återkomma med lite information runt omkring det, så kan jag titta här i mina papper och kan jag se om du är registrerad här också enligt mitt sätt att se på det. Annars så kan man ju säkert bara gå in på LAD och också titta på en status där på kurser. Om det är några tveksamheter. Och svar på frågor, det gör jag väl i den utsträckning jag kan och sånt där. Och frågor, var det någon som dök upp här, men det var ju inte så klart någonting som hade med introduktionen att göra. Det gäller väl att... Fredrik skriver här att man registrerar sig på LAD och... Vi ska väl se här då. Då kan vi väl fimpa den presentationen. Och sen så hade jag tänkt efter pausen här, hade jag tänkt att jag skulle ta och köra en kort introduktion till C-sharp också, och såklart köra Hello World. Och beroende på hur mycket tid som vi har sånt där, så kommer jag också visa och prata lite runt omkring webbapplikationer också. Det kanske kan vara intresse, om inte annat så kan man ju göra ett aktivt val om man vill skriva webbapplikationer eller om man vill skriva konsolapplikationer. Så är det upp till er själva helt och hållet att bestämma det där. Kursens webbplats, den hittar ni ju på My Moodle, och det är egentligen bara massa länkar som finns här till olika resurser som finns. Och det som är viktigt här nu då, om man nu är aktiv på kursen, då måste man ju visa att man är aktiv på kursen. Och då finns det, har vi ju någonting då som är andra uppropet, treveckorsregeln eller aktivitetskontroll, som jag har hittat i en del papper att folk kallar det. Så då har jag börjat kalla det också. För det är det handlar om, att man visar att man är aktiv på kursen. Så aktivitetskontrollen här nu då. Från och med den 4 april så kan man gå in och anmäla sig i en grupp där helt enkelt. Det är precis på samma sätt som ni har gjort i 021 och kanske andra kurser också. Där ni går in och anmäler er till den här gruppen då. Sen så vill jag att det ska visas aktivitet också i någon av de här reporna som ni har fått genererade. Så det är två delar som den här aktivitetskontrollen består i. Och det är den tredje veckan som jag kollar det här. Så den 4 april från och med då och sen en vecka framåt så kan man anmäla sig här genom att gå in och välja att bli medlem i en grupp helt enkelt. Sen om vi då tittar på, om vi bara hoppar till examinationsuppgifterna, så ser det lite annorlunda ut. Här kommer ni inte få välja någon tid alltså. Utan här är det precis på samma sätt. För att man ska kunna välja liksom att anmäla sig att man vill göra en examination, genomföra en examination, och då kan du se här då, då måste man tillhöra den här gruppen aktivitetskontroll. Så en förutsättning för att man överhuvudtaget ska kunna anmäla sig till examination, det är att man har visat sig aktiv på kursen. Okej? Okay? Det är den första grejen. Sen så måste det här vara då efter den 4 april. Det är först då som man kan anmäla sig. Fram till och med kursens slut. Någon gång i juni. Jag kommer inte ihåg. Ska vi se, nu är jag gäst här. Kan ju logga in så får man ju se lite mer. Så 14 juni är väl den sista
examination, restexaminationstillfället. Så som ni ser på alla de här examination 1, examination, examination 2, examination 3 så är det exakt samma datum som gäller. Det är upp till er själva alltså. Det är inte som att säga att den 4 april så ska vi ha examination 1 och sen i den 30 maj så ska vi ha den andra examinationen och den 6 juni eller ja, 5 kanske det får bli då eller 7 juni så ska vi ha den tredje examinationen, utan ni anmäler er till en grupp och jag tilldelar er den tiden, inte nöjda med den tiden så får vi ha en liten dialog runt omkring det där eller alltså i Slack runt omkring det här. Ja. Vi har fortfarande deadlines. Nej. Som du ser så står det inte deadline här någonstans, utan det står rekommenderat. Jag menar alltså, det som min erfarenhet är att studenter i allmänhet, de gillar att få lite hjälp med hur man ska planera sin tid. Men jag kan inte sätta upp en deadline om ni själva ska ha kontroll över när ni vill göra saker och ting. Men däremot så har jag skrivit dit rekommenderat när man senast ska vara klar med de olika examinationsuppgifterna för att man ska ha någon rimlig, alltså ja, ett hjälp med ett upplägg så att säga under kursen såklart. Men det är inga deadlines här. Den enda hårda deadlinen är i princip här, det är den 14 juni eller egentligen den 7 juni som är sista dagen i kursen och 14 juni det är liksom en vecka efter kursens slut. Och eftersom jag har en sån här kontinuerlig examination här då så har jag satt den en vecka efter att kursen är slut så man har omexaminationstillfälle. Och sen så blir det såklart fler omexaminationstillfällen på kursen, men det blir ingenting mer innan sommaren i alla fall, va? Utan i så fall så är vi framme då i slutet på augusti som det kommer bli om examination, men den informationen har jag inte gått ut med här. Så ni bokar inga tider, ni anmäler att ni vill genomföra en examination. Och i schemat om man går in och tittar i det här lustiga tider det blev på det. VT18, det är fel länk. Ser jag ju. Haha. Det var ju klantigt. Så där ser ju veckan ut, den här första veckan och vi är ju här på måndagen och imorgon så är det en föreläsning. Samma plats åt i alla fall, va? Men det är alltså mellan 10 och 12 och sen så är det handledning på campus på onsdag och handledning på distans på torsdag. Sen har vi en föreläsning även på fredag. Det är den första veckan ser ut på det här viset. Kör lite hårt med föreläsningar bara för att vi ska komma igång. Och nästa vecka igen då så har vi föreläsning på tisdag och sen handledning på onsdag och torsdag i vanlig ordning, men det är inga andra läraktiviteter. Nej då, förlåt mig, det är till och med en peer instruction där, säger jag. Och sen så kommer vi då till den tredje veckan och då har vi föreläsning, handledning. Och sen så ser ni att på ett fredag i schemat så står det då examination 8.15 till 17.00. Då ska ni inte tro att ni har examination 8-15 till 17.00 varje fredag, utan det är bara för att jag ska reservera en tid så att man ska veta då att okej, under den här fredagen så kan det förekomma examinationer. Men det är jag som avtalar här med var och en av er. Och så där ser det ut då. Resterande veckor. Ja, kanske inte på långfredagen då. Egentligen att det är just fredagar. Men är det som så att ni inte kan just någon fredag, nu hemskt vill bli examinerade runt omkring, kan vi säga den 10/5, men jag kan inte just den 10/5. Ja, men då kanske jag kan få loss en halvtimme den 9/5 eller på måndagen efter.
Okej, okay? Men det är alltså fredagarna som gäller. Bara för att jag kan göra avsteg för det här, men jag har ju lite andra verksamheter än just den här kursen som jag är inblandad i också. Va? Så jag kommer inte vara schemalagd någonting på fredagar. Så jag är ju ledig då, men ni pluggar ju på heltid 100%, så ni är ju alltid ledig. Mm, typ. Några frågor runt omkring examinationen då? För då har vi pratat lite runt omkring aktivitetskontrollen, examinationerna. Och i vanlig ordning så hittar ni här då på, eller rätt sagt här på Gitbook, allt det skriftliga som har att göra med kursen. Programvaran vi ska använda så har det redan det som jag har nämnt här, Visual Studio Code. Sen så är det, måste ni ha ett tillägg till Visual Studio Code för att ni ska kunna koda i C Sharp, och det heter då C Sharp for Visual Studio Code powered by OmniSharp. Och sen .NET Core SDK, det är det som ni måste installera, och så Git, men det har ni redan sedan tidigare. Hoppningsvis. Men Visual Studio har ni väl sedan tidigare också, och det som väl är lite nytt här då, så ni måste installera, det har ju att göra med just det här .NET Core. Och då har ni det för Windows, Linux och Mac OS. Så där får ni ju ta och välja det ni behöver och installera. För när ni väl har gjort det så långt, då är det bara att sätta igång och koda egentligen. Jaha, var börjar man då? Ja. Under övningsuppgifter så finns det introduktionsuppgift, så sen del 1 och del 2 då. Men del 1 är väl de övningsuppgifterna som finns som en förberedelse då inför den första examinationsuppgiften. Men innan man kommer dit så kanske det kan vara schysst att se att man har lyckats installera saker och ting, och man får kompilatorn att fungera. Jag menar huvudtaget så att utvecklingsmiljön funkar. Och då kan man bara följa de instruktionerna som finns i den här introduktionsuppgiften. Så det är bara att följa den här steg för steg, och det handlar lite om att simulera tärningskast på det ena eller andra sättet. Och här handlar det om att man ska liksom följa instruktionerna som står här, hur man ska bära sig åt när vi tar och skapar en ny konsolapplikation, som det är den här, i det här fallet. Steg för steg så kan man veva igenom saker och ting här, och man lägger på allt eftersom de olika stegen här mer och mer kod. Okej, då är det 19 steg här, och hur många steg måste man göra då för att man ska kolla egentligen att allting funkar? Ja, det är väl kanske de första 3-4-5 stegen eller någonting sånt där i den stilen. Men det kan vara rätt vettigt överhuvudtaget att veva igenom den här. Ta en timme av ett liv kanske, eller hur lång tid det här kan tänkas ta och göra det här. Så får ni en liten uppfattning om egentligen vad kursen handlar om och de olika momenten som finns här. Egentligen, det tar inte upp allting, men ganska mycket i alla fall. Hur som helst. När man har gjort den här i alla fall, då vet ni ju då att okej, då funkar allting som det ska. Och då kan det vara idé att titta på övningsuppgifterna. Sen har vi den här något häftig temperaturomvandling. Och då har ni ju ett repo som man kan då ta och hämta hem också, precis på samma sätt som ni gjorde i 021, och lägga det där till i ett eget exercise repo. Så då använder ni det här subtree-kommandot med andra ord. Det står ingenting om det där, utan då får ni gå tillbaka till 021 där och titta i de guiderna som finns där om ni har undringar där. Lösningsförslag finns det ju alltid. Och jag kommer inte riktigt ihåg just det här lösningsförslaget, men
Ofta så är det som så här i alla fall att källkoden finns där liksom hela lösningen. Det finns med kommentarer och sådana här grejer också. Och sen ofta, jag ska inte säga att det alltid finns, men ofta så finns det en liten beskrivning, någon, som löptext alltså, som beskriver lösningen, hur den fungerar, vad man kan tänka på, fallgropar och vad det nu kan vara för någonting som det tar upp i alla fall. Så de är rätt så självbärande, de här övningsuppgifterna. Så är det som så att man kör fast på det här, eller att man skriver någonting, ja det funkar, men hur funkar det egentligen? Då kan det vara värt att gå in och titta på lösningsförslaget, alltså kanske det står någon kommentar runt omkring det där, va? Men här finns det då del 1 och del 2, ett antal av de här, och de är alltså förberedande inför examinationsuppgifterna. Och då kanske vi kan börja titta på examinationsuppgifterna. Vad är det här för någonting då? Ja, skarp beskrivande statistik. Mm-hmm. Beskrivande statistik heter det i JavaScript-kursen då, den grundläggande programmeringen där. Exakt samma problem faktiskt. Jaha, är det Mats slö här nu? Han har inte åkat titta på några nya problem. Det är kanske en viss sanning i det där. Men framförallt är det här att ni ska inte behöva lägga tid, känner jag, på att sätta in ett helt nytt problem. Utan det är exakt samma problem som ni ska lösa, men nu ska ni göra det med C#. Och det kan bli rätt så intressant för er, tror jag egentligen här, kunna jämföra hur ser det ut det här egentligen i JavaScript. Hur ser det här ut egentligen i C#? Och sen kan ni säkert dra lite erfarenheter runt omkring det där. Jag menar, att, oj, de är så lika, eller oj, det är så annorlunda koncept som vi behöver titta lite närmare på här. Men det är exakt samma problem som ska lösas. Sen ska jag inte säga som så, ska jag inte hymla med att det här är snudd på bad practice vissa avseenden i den här uppgiften. Men det är bara för att jag har en sån tidig examination av den här. Redan efter 2-3 veckor in i kursen. Och hinner ju inte gå igenom alla koncept egentligen. Men jag vill att ni ska komma igång med det på samma sätt som ni gjorde alltså i JavaScript-kursen. Så därför som den här examinationsuppgiften ser ut som den gör. Och då måste man kunna tolka sådana här klassdiagram till exempel, som det här är ett exempel på. Och förstå att det är det som är kartan, och som ska ni skapa verkligheten. Genom att skriva C#-kod helt enkelt. Så det där talar om exakt vad det är för någonting som ska skapas. Vilka returvärden det är, vilka parameterlistor som finns och lite sådana här saker. Men det är samma grejer som ni ska presentera, med andra ord, som i den första examinationsuppgiften i den grundläggande programmeringskursen. Här ska vi göra med ett annat programspråk. En lite mer omfattande examinationsuppgift är någonting som heter figurativt arv här. Nej, har ni nog inte sprungit på tidigare. Ska se om vi kan skrämma er lite. Här. Nej, inte så farligt. Men här har vi ett klassdiagram. Och det här klassdiagrammet är det som ni ska ta och skriva C#-kod för. Det är det som den här uppgiften går ut på. Ni ska inte göra någon egen design eller någonting sånt här. Utan ni får allting av mig så snäll som jag är. Och sen så ska ni implementera det här. Och här finns det då liksom klassen shape, vilka medlemmar som finns där. Och så en beskrivning av varje medlem som finns. Och den här övningen går ut på att man ska lära sig, eller examinationsuppgiften, det är att verifiera så att ni kan tolka klassdiagram helt enkelt och implementera saker och ting utefter det, va? Den är rätt så omfattande, den här uppgiften, och det brukar inte vara några större bekymmer. 21 känns det igen. Ja. Det är samma problem. Och ni kan ju välja här nu då, såklart, om ni vill göra det här så i form av en konsolapplikation, eller om ni vill göra det i form av en webbapplikation. Det har jag inga synpunkter på. Egentligen, ni såg lite spår av det här redan här i figurativt arv, att här kunde man också välja. Om man nu vill göra det här i form av en konsolapplikation, eller om man vill göra det i form av en webbapplikation. Alltså, det är rätt så ointressant egentligen. Vilket är enklast? Vilket är snabbast? Ja, det beror på. Så fort som vi har med presentation av data, så fort som vi ska läsa in uppgifter in ifrån en användare, så konsolmiljön är inte speciellt tilltalande.
I gengäld så kanske det är bökigare att åstadkomma saker och ting i webbapplikationer, så det kanske går snabbare att göra det i en konsolapplikation. Ja, mer utmanande och kanske mer tillfredsställande på det ena eller andra sättet är det kanske att skriva webbapplikationer. Men ja, examinationsuppgifter, övningsuppgifter och föreläsningarna hittar ni på Gitbook. Och det här är ju från föreläsningarna från årets omgång, och det är därför den ser ut som den gör, som inte finns några utlagda än, va? Men här kan ni ju hitta då föreläsningar från 2018, 17, 16. Kursen har väl kanske förändrats lite under åren, men där har ni i alla fall samtliga föreläsningar. Och planeringen här nu då, den hittar ni ju också här. Och introduktionsföreläsningen är den som jag håller på med här idag. Där har jag mina två presentationer, och jag har kört den första, och sen så ska vi köra den här C-sharp-introduktionen lite kvickt också. Och sen så finns det ju massa externa resurser runt omkring det här, och det här bara är, ja, jag vet inte ens hur jag ska värdera det urvalet, men något form av urval finns det i alla fall. Alltså lite historia runt omkring C-sharp. C-sharp programming guide, okej, okay. Man behöver ingen kurslitteratur, utan det finns väldigt mycket redan där ute online. Och det finns ju inte bara en webbplats som erbjuder liksom en nybörjarkurs i C-sharp, utan det finns ju mängder. Det är någon som gör anspråk på att lista de bästa C-sharp tutorials, och det finns ju några stycken. Jag har inte varit in och tittat på någon speciell här, så jag kan inte säga att om den ena är bättre eller sämre än den andra, utan det får ni själva upptäcka. Om ni har behov av just den här typen av resurser, så hittar ni det i alla fall förhoppningsvis. Någonting som ni kommer ha glädje av, det är väl C-Sharp Programming Guide. Och det här är ju en dokumentation som Microsoft tillhandahåller och som är de som har skapat C-Sharp här. År 2000 sjösattes det. Och här hittar ni lite snabb introduktioner till olika delar av språket. Vi har väl kanske anledning att dyka in i dokumentationen och belysa saker och ting kanske under resans gång här på det ena eller andra sättet. Men här kan ni hitta i alla fall någon start på något sätt att börja med det här. Och titta lite på hur andra ser på det här med att skriva applikationer i C-sharp, så ni inte bara får min bild och vy av det. Även om den är exemplarisk, så kanske det finns andra som kan hitta på något kul i alla fall, va? Men. Efter pausen här nu då, så ska vi titta lite närmare på introduktionen till C-sharp. Men först så ska vi ta en kvarts paus. Vi försöker introducera C-sharp lite, vad det är för någonting då. Alltså, ni kommer säkert att förhoppningsvis lägga märke till att oj, vad mycket det finns som är gemensamt, och vad bra det blir för er då gemensamt med JavaScript då. Så kan ni fokusera på olikheterna istället. Och istället för att allting är sprillans nytt för er. Ja, det är väl inte mycket att hålla på. Det är väl bara att köra igång det här. C-sharp, ja. En av de vanligaste förekommande frågorna, det är hur man uttalar det där egentligen. Eller hur man utläser det. Och det är just C-sharp. Och då kan man fundera lite bakgrunden till det här namnet på språket egentligen. Och en gång i tiden så fanns det språk som hette A. Sen fanns det språk som hette B. Och sen så kom språket C. Och så var det en dansk som tyckte väl att det där med ett språk som hette Modular, som hade en massa klasser och objekt, var ju rätt så trevligt. Men det hade varit trevligt att skriva det där i C. Så han gjorde en liten utökning av C då. Janne Strostrup hette han. Och det språket fick heta då C++. Sen numera så finns det faktiskt språk som heter D då. Men C-sharp, det har sitt ursprung i språket som heter C, för det tillhör ett
en grupp programspråk som har liksom, som är C-härledda, som vi säger. JavaScript är ett exempel på ett C-härlett språk. Så därför så kommer du finna att väldigt mycket av konstruktionerna som kommer i kontakt med här i C-sharp är i princip de exakt de samma som ni hittar i JavaScript. Och allt har sitt ursprung i ett programspråk som heter C då. Men C hette språket, det ursprungliga språket, eller ett språk som är lite längre tillbaka i historien. C++ blev det sen. Och vad är det vår nästa steg? Ja, det är ett upphöjt C, va? Ett något ännu bättre C. C-sharp. Det är det som är bakgrunden till namnet där egentligen. Och objektorienterat programspråk. Och det viktigaste för er här nu då, som har erfarenhet då av JavaScript, är att det är starkt typat. Påminner väldigt mycket egentligen om hur Java ser ut faktiskt. Och hur det fungerar när man skriver. Alltså man skriver källkod och sen så kompileras det där över i JavaScript då, eller Java förlåt mig, till bytecode som senare kompileras över till kod som då CPUn kan exekvera. Här så tar vi källkoden och kompilerar över det till någonting som heter då IL-kod eller CIL, SIL-kod. Och det gör man genom att bygga det här då på något sätt, va? Med .NET build i så fall. Och IL-kod, det är ett programspråk i sig egentligen. Står för Intermediate Language. Och all den här IL-koden, den körs då i en virtuell maskin. Core CLR, Common Language Runtime, står CLR för. Och i princip så skulle man kunna väl dra likheter mellan Core CLR och Node. Egentligen. Vi har liksom en environment, en miljö där vi kan exekvera kod i. Det här är plattformsoberoende, så oavsett vilken plattform ni sitter framför er. Ja, eller oavsett ska jag väl inte säga, men någon av de här tre i alla fall, Mac OS, Windows och Linux, så kan ni ta och skriva C-sharp-kod och bygga den och exekvera den och ja, köra koden med andra ord. Va? Hur många år har det här på nacken då? Jag menar, är det ett modernt språk och lever och växer det fortfarande? Och i högsta grad lever och finns det. Och det har funnits sedan sommaren 2000. Det var då de släppte den första varianten av det hela. Det var första gången som jag skrev kod i det då också. Jag hängde på låset lite där en gång i tiden. Och det är en del av Microsoft och deras .NET-plattform här. Och .NET-plattformen, den finns på egentligen två olika delar. Och vi kommer att jobba med den som heter Core, som då kan exekveras på flera olika plattformar. Och sen så är den som de kallar bara rätt och slätt här för med .NET Framework. Den kan man bara köra på Windows-plattformen. Men vi kommer att köra med .NET Core. C-sharp är standardiserat precis på samma sätt som JavaScript. Ja, det finns rätt så mycket mer att säga runt omkring det där, men ni får väl googla det då, säger vi. Så slipper ni höra mig stå och orda om det. Men det viktigaste här, starkt typat. För det är det som kommer påverka er allra mest när ni sitter och jobbar med det här och tänker runt omkring det. Kurslitteraturens författare, han heter Mark Michael, eller Michaelis heter han, förlåt mig. Och han har sagt faktiskt en rätt så bra, eller skrivit en bra grej, han kanske har sagt det också. The best way to learn a new programming language is to write code. Och det är det vi kommer syssla med här, vi kommer skriva kod i rätt stor utsträckning, eller ni kommer göra det. Så kommer väl jag koda lite också, kanske här på föreläsningarna också, så ni får se mig göra bort mig, för det kan man ju alltid lära sig saker och ting av också, va? Och det som vi ser här, program.cs då, det är precis det som genereras när ni kickar igång er första konsolapplikation då med C-sharp här. Och det som man skriver är det som ni hittar längst ner, skapa, bygg och kör applikationen. Och .NET new console sträck o och sen hello. Med hjälp av den där satsen då så genereras bland annat en fil som heter program.cs. Som innehåller lite saker och ting, och vilka de där saker och ting än är, det får vi väl lov att återkomma till såklart.
Men jag tror ni redan förstår vad det här programmet gör utan att någonsin kanske ha sett C-sharp-kod tidigare. Så ska vi leva som man lär då, eller som man säger, det bästa är att skriva kod, så då kan vi väl ta och generera upp det här då. Och det här krävs ju då att man har Visual Studio Code installerat, man har det här C-sharp-tillägget installerat och så framförallt .NET Core SDK också som man måste ha installerad. På den senaste versionen av den har för mig 2.2. Och .NET New, vad för något nytt ska vi ha? Jo, vi ska ha ett konsolapplikation. Och vilken katalog ska den där läggas i? Då skriver jag minus O och sen så stor bokstav och sen Hello skriver jag väl där också då. Jag för mig att jag hade det på bilden, va? Och det som genereras upp här nu då, det är ett antal filer och de filerna kan vi väl titta lite närmare på då. Så code hello. Så drar vi väl igång Visual Studio Code och så kan vi titta närmare lite närmare på katalogstrukturen och se vad det är för någonting som finns här egentligen. Nu kommer det säkert att vara som så att det dyker upp lite dialogrutor och liknande under tiden som ni kanske gör det här första gången då och nästföljande. Så requirement essence to build debug are missing from hello, add them. Okej, okay, ja det vill jag väl göra då. Och då har jag ju fått en projektfil. Det här är ju någonting som är nytt, va? Nu hade ni ju inte några projektfiler direkt när jag skrivit JavaScript-kod, va? Den närmaste projektfilen som jag hittar där egentligen, det är ju kanske package.json. Där det är massa inställningar runt omkring hur, vilka beroende som finns för applikationen som ni har. Och här är det likadant här då, att vi har någonting, en projektfil som är uttryckligen då. Och här finns det lite olika inställningar. Den här är ju rätt så tom inledningsvis, men här ser man då när man går in att okej, den här ska det bli en exe-fil av. Och vilket framework, vilket ramverk som den ska använda, det är .NET Core App 2.2. Och det här behöver ni aldrig gå in och skriva någonting i för hand. Utan är det som så att ni behöver lägga till saker och ting i den här så gör man det inte direkt i den här utan då skriver man saker och ting vid kommandoprompten. Men den är viktigt att den finns för annars så har ni inget projekt. Och här så återfinns ju då program.cs. CS står ju för C-sharp där. Och här finns det ju lite olika delar som vi får lov att återkomma till. Och vill man då köra den här applikationen, då kan man ju göra det på lite olika sätt. Precis som när ni, nu kör jag kör jag PowerShell här som kommandoprompten här, och kör man Bash så ser det lite annorlunda ut, men kommanden är exakt de samma. Men hur som helst så använder man sig av .NET run för att exekvera. Jag behöver inte specificera vilken fil som den ska exekvera eller någonting sånt där, utan den går in och så letar den reda på en metod som just heter main på det viset som den gör där på rad 7, och det är där som är startpunkten för applikationen. Så det är där som alltid exekveringen av applikationen börjar och ingen annanstans. Men jag behöver inte spesa det, utan det räcker med att jag skriver .NET run så kommer den alltså att nu kompilera den här och bygga den och allting sånt där. Sen så kör den igång koden och exekverar applikationen och ut så skriver den hello world, för det är det som står på rad 9. Att den ska göra med hjälp av någonting som heter console write line. Inte console log utan console write line i det här fallet. Har man installerat allting korrekt då, så ska man kunna göra det här som jag gjorde här nu, rakt upp och ner. I princip då .NET new console som minus o och sen hello, och därefter så kan man om man vill dra igång code, Visual Studio Code för att titta närmare på det där. Annars så kan jag ju såklart härifrån också skriva .NET run, så kör den ju koden som finns i Hello, men då måste jag byta katalog till Hello först. Sen kan jag skriva .NET run. Och då borde den komma ut med Hello World. Och nästa gång jag gör det så, oj då.
.NET RAN, vad tog den vägen? Nästa gång jag gör det så går det väl kanske något fortare, för då är den redan byggd och allting sånt här, va? Men där har vi Hello World, och det finns i kurslitteraturen lite mer runt omkring hur det här ser ut egentligen och varför den ser ut som den gör. Ja, vi nöjer oss med det. Och precis med JavaScript här så finns det mängder med olika identifierare. Många av dem är exakt de samma faktiskt som i JavaScript också. Där hittar man sådana saker som class, const, await, async, null och new och ja. Det finns mängder med reserverade ord som är exakt de samma i alla fall. Och när vi skapar olika typer av variabler, klassnamn eller metodnamn och sådana här saker, då ska vi använda Pascal case. Det vill säga stor inledande bokstav. Klassnamn är nu vana vi att skriva det här, men metodnamn är nu vana vi att skriva de här med camel case. Men när vi håller på i C-sharp, då ska vi hålla oss till den standarden som finns i C-sharp. Och då skriver vi metodnamnen med Pascal case, inledande stor bokstav. När det gäller variabler och fält och liknande, då använder man camel case. Okej, ni har skrivit 300 metoder och alla dem är med camel case, och så ska ni redovisa den där. Och vad kommer jag då säga runt omkring det i så fall? Jag kommer säga, det ser inte så jäkla bra ut, men det är tur du är konsekvent i alla fall, för därför kan jag inte hänga dig. Så oavsett hur ni än gör så ska ni göra på det här viset, och ni ska vara konsekventa. Och det blir väldigt mycket lättare att läsa koden om man håller sig till de här liksom, kodstandarden som finns när det gäller C-sharp, som skiljer sig ifrån den som ni är vana vid från JavaScript. Jag vill bara poängtera det med metodnamnen eller funktioner eller vad ni nu vill kalla det. Nu heter det metoder här. Så ska de vara skrivna med hjälp av Pascal case. All kod som ska exekveras måste på något sätt finnas inuti någonting som man kallar en typdeklaration. Det vanligaste sättet här är att man skapar en klass, och inuti klassen så skriver man koden som ska exekveras. Och när ni jobbar med det här, då finns det ju övningsuppgifter, det finns examinationsuppgifter där ni ska är tvungna då att skriva flera klasser, flera olika typdeklarationer. Och då ska ni ha en per fil. Så ni får inte skriva liksom en C-sharp-fil, alltså en textfil som innehåller källkod. Med C-sharp får inte den innehålla två stycken klassdeklarationer till exempel, utan ska vara separata filer på det. Så om vi tittar här nu på class program här nu, så kan vi då se då att klassens namn här, det är just program, och sen så mellan klammerparentesen så skriver ni själv det som klassen ska innehålla. Precis som i JavaScript, va? Eller hur? Det är inga konstigheter med det där. Oj. Nu ska vi se här. Och det som en klassdeklaration innehåller då, det är ju alltså det som jag kommer att kalla fält. Det som jag kallar egenskaper. Och metoder. Och om man nu kika här på class program och static void main, som ni ser lite spår av alla längst ner där, va? Så hur ska man tolka det som finns där? Och den här, det finns ju en metod här som onekligen heter main, och den är statisk. Begreppet static, det kanske ni bör bekanta med ifrån JavaScript, om ni skrev kod i class syntax där.
För där finns det begreppet precis på samma sätt. Det vill säga, det här metoden main kan jag anropa utan att instansiera ett objekt av typen program först. Det innebär att den är statisk. I C-sharp är det ju så här att man kan inte anropa en statisk metod via en referens till ett objekt. Till och med. Det är stoppat. Här står det ju static och sen så står det void där. Det är ju någonting som är lite annorlunda jämfört med JavaScript där. För där skriver man ju kanske static och sen så namnet på funktionen, metoden rakt upp och ner. Men här så skriver det void också. Eller int eller string eller vad det nu än är för någonting. Det här är ett starkt typat språk och här så talar vi alltid om vad en metod ska returnera för typ av data. Och står det void där så betyder det helt enkelt att den här metoden som heter main inte kommer att returnera något data. Lite slarvigt sådär så kan man uttrycka att det är void-metoder och liknande. Och det betyder helt enkelt att de returnerar ingenting, inget data utan de bara behandlar data på det ena eller andra sättet. Men de ger ingenting tillbaka. Och så är det här. Den ger ingenting tillbaka. Det är inte som i JavaScript så skriver vi inte en return-sats och returnerar något värde så returnerar funktionen i JavaScript alltid undefined. Va? Står det void här då är det verkligen som så att det är en stor tomhet här. Det vill säga det är ingenting som den här metoden returnerar. Main, metodens namn. Observera återigen stor bokstav där på M. Och sen så har vi en parameterlista. Och i det här fallet så kan ni säkert läsa ut vad det där innebär. Va? För det är ju exakt samma syntax som det är i JavaScript. Snudd på va? Det är en array här i alla fall hur som helst. Som kan innehålla strängar. Och den där referensen till det här argumentet det heter då args i det här fallet. Så args refererar till en array som innehåller strängar. Och klammerparentesen återigen, det är själva metodens kropp va? Det är där som vi skriver koden som kommer att exekveras. Lokala variabler, det är alltså variabler bara som lever inuti en metod. Okej, det är ingenting nytt heller. Det är samma begrepp egentligen som vi använder oss av när vi håller på i JavaScript också. Men här börjar det bli lite nyheter för som bara hållit på med JavaScript tidigare. För man måste här ange att vilken typ en variabel är av. För den innehåller ju alltid data av en specifik typ, nämligen om det är ett heltal, om det är ett flyttal, det vill säga ett numeriskt värde med decimaler, en sträng, ett datum eller vad det nu än är för någonting. Va? Det måste man tala om att det ska vara en specifik typ då. Så när vi tar och deklarerar en variabel här, hur har ni gjort det egentligen i JavaScript? Då har ni skrivit var och sen variabelnamnet. Eller har ni skrivit lätt och variabelnamnet? Eller om ni har skapat en konstant, har ni skrivit konst och sen så namnet på konstanten. Va? Men merparten av er är nog vana att skriva lätt för att skapa en lokal variabel i JavaScript. Så gör man inte alls i C-sharp. För här måste vi tala om vad det är för någon typ den här variabeln ska vara av. Det fungerar nämligen på det viset, till exempel om vi tittar på heltal kontra flyttal. Då. Så heltal som standard, den är av typen int när vi håller på i C-sharp. Och eller decimaltal då, de är av standard double. Och det som det handlar om här, det är ju hur mycket minne som de olika värdena behöver ta i anspråk för att vara representerade i datorns minne. Så ett heltal av typen int tar 4 byte och ett flyttal av typen double det tar 8 byte istället. Så det är en stor skillnad mellan de här då. Så vi måste specificera dess typ. Vi ska ge den ett namn, den lokala variabeln, det camel case, och sen ska vi tilldela den ett värde också. Och här ser vi ett exempel på det här.
Nämligen att här står det inte lätt eller var eller någonting sånt där. Sen så får jag väl återkomma till var, för det finns faktiskt någonting som heter var i C-sharp också. Men jag vill att ni ska använda er av de här int och double och string och vad det nu kan vara för någonting inledningsvis i kursen, hur som helst. Men här står det då, meaning of life, det är när av datatypen int och det har blivit initierat till värdet 42. Och har jag väl skapat den här variabeln, meaning of life, och sen så har jag talat om att den här ska bara kunna innehålla heltal då av typen int, då kommer jag inte kunna tilldela meaning of life något värde av någon annan typ än just av heltal av typen int. Så jag kommer inte kunna tilldela den här variabeln ett decimalt tal, alltså ett tal som innehåller decimaler. Jag kan inte tilldela meaning of life en sträng, för jag har talat om att den här variabeln minsann bara ska få innehålla värden som är av typen int. Och 42 där, vad är det för någon typ som det värdet har? Jo, eftersom det inte står någonting där överhuvudtaget runt omkring där, så kommer det här tolkas som ett heltal av typen int. Så 42. Heltal av typen int. Så int är standardtypen för alla heltal. Så bara skriver man ett numeriskt värde rakt upp och ner på det här viset utan några som helst decimaler eller någonting sådär, så kommer det att bli av typen int. Sen kan man ju skriva ut saker och ting också. Och i det här fallet så har jag väl använt mig av en lite speciell stil runt omkring det där, för att jag ska kunna skjuta in variablers värde på ett enkelt sätt inuti en sträng. Och det här är precis på samma sätt som ni har gjort i JavaScript också, där ni har använt de här backticksen, va? Gravaxant eller vad fasen det heter på svenska. Motsvarigheten i C-sharp ser ni här, och då inleder man den där strängen med ett dollartecken, och i och med att man gör det så kan man inom strängen då skriva klammerparentes och så namnet på en variabel, och på den positionen när man har skrivit klammerparentesen och namnet på variabeln som skjuts värdet 42 i det här fallet in då. Det finns mängder med inbyggda datatyper som bool, byte, s-byte, char, decimal, double, float, int, unsigned, int, long, unsigned, long, object, short, unsigned, short, string. Det är väl de som finns inbyggda i språket rakt upp och ner med i standarden, skulle jag tro i alla fall. Då går jag väl in och tittar lite här i C-sharp guide och language references och de olika keywords som finns, och sen så de inbyggda datatyperna. Och då ser vi ju här, den första kolumnen här, så är det ju ett gäng inbyggda typer här nu då, som int till exempel, vad de heter nu i C-sharp. C-sharp-koden, den översätts då till intermediate language, och den typen som de använder sig där, och den kommer då att heta system int 32. Varför har man gjort det på det här viset då? Jo, om man nu tittar lite på vilka språk jag kan använda mig av för att skriva .NET-applikationer, så är det inte bara C-sharp. Jag vet inte hur den lång den där listan. Är det 50-100 olika språk man kan skriva eller .NET-kod i? Och det som kompilatorn gör då, det är att den översätter ifrån, i vårt fall, C-sharp till IL-kod, och då använder de här datatyperna som finns till höger här. Men jag kan ju lika gärna ta och skriva kod i vilket annat språk som helst som stöds av .NET. Men det är de där som vi använder oss av i alla fall. Car och float och int, unsigned int, vad det nu kan vara för någonting. Om vi då tittar på int här. Då ser ni här att talområdet som det där man kan använda sig av för att representera tal med int är från minus 2 miljarder runda slängar till plus 2 miljarder. Så är man behov av lagra värden som är större än så, då måste man välja en annan datatyp som kanske lång till exempel, som går från, ja, vad det nu står där,
egentligen. Och vill jag då prata runt kring flyttal, då kan jag till exempel använda float som går från 1,5 gånger 10 upp till minus 45 till 3,4 gånger 10 upp till 38. Men standardtypen för flyttal, det var ju dubbel, och då har vi lite större omfång på det här, så då kan vi gå från något litet tal där till 10 upp till 308. Och det gäller att hålla tungan i rätt mun när man håller på med starkt typade språk, så att vi inte liksom gör saker och ting i onödan. Och nej, man kan inte bara välja dubbel på allting. Ja, det är en fråga som jag brukar få, nämligen varför måste jag bry mig om det med datatyper egentligen? Kan jag inte bara välja dubbel? Den är väl tillräckligt stor för alla tal som jag behöver representera med en applikation? Ja, nej, det fungerar inte riktigt så, utan man måste faktiskt anpassa sig och fundera igenom det här datat som jag ska representera en skostorlek. Ja, men jag behöver inte dubbel då. Om vi håller oss till centimeter i alla fall då. För så stora fötter har väl ingen någonsin haft. Utan då väljer man någonting som är lite mer anpassat. Short kanske. Ja, 32 000. Minus 32 000 till plus 32 000. S-byte, ja, det är från minus 128 till 127. Ja, det finns en hel del olika datatyper att välja på. Är det här något stort problem för er i den här kursen beträffande numeriska värden? Nej, det vill jag inte påstå egentligen, för ni klarar er säkert alldeles utmärkt bara genom att lära er att hålla koll på int respektive double. Här har varit som så att vi hade skrivit någon applikation som håller på med ekonomiska transaktioner till exempel, eller räkna ränta på ränta på ränta, då är du jättenoga med att vi får rätt på alla decimaler. Då kanske man har använt en datatyp som decimal istället till exempel, eller löst det på lite andra sätt här. Men int och double, det är det som ni definitivt ska lära er att använda i samband med numeriska värden. Och så ska ni ha förståelse och kunskap, kännedom om att det finns andra datatyper som kanske kan vara lämpliga att använda i olika sammanhang. Jag menar, kör vi internt på vår dator på det ena eller andra sättet, hur nu än gör det, och bara lever vårt lilla liv där med vår applikation, då kanske det inte spelar någon större roll egentligen. Men så fort som vi ska börja lagra undan och spara data och utbyta data mellan system och liknande, då är det viktigt att ha koll på de här sakerna. Tusen, vad jag klickar runt då. Ja. Så det är som de två punkterna som står längst ner, det är de viktigaste att komma ihåg när det gäller siffror, tal på olika sätt, nämligen int och double. Jaha då, om jag nu har ett värde och vill göra om det till någonting annat, då finns det något som heter typomvandling, och det här är definitivt ingenting egentligen som ni har behövt fundera på i JavaScript, om vi nu inte tittar på det sättet som står längst ner här, tolkat värde, för där har ni väl kanske gjort parse vid något tillfälle, va? Den här tolkat en sträng över till number i JavaScript, va? Men det kan man ju också göra här också, såklart, att tolkat värde, och då använder man antingen någonting som heter try parse eller bara parse. Om vi då tittar på det som står längst ner där, så står det ju så int står det framför där, och sen try parse. Det betyder helt enkelt att du ska försöka tolka en sträng här över till värdet, till ett värde som är av typen int. Och då har vi ett värde som befinner sig i en sträng här, 42, och den ska stoppas i en variabel som heter foo. Och det är variabelns värde skriver ut där, och det skulle i det här fallet då komma ut då 42 i konsolfönstret. Va? Så det går alldeles utmärkt att tolka en sträng. Precis på samma sätt som det går att tolka en sträng som innehåller en decimalpunkt i det här fallet.
Så det går bra att tolka just den där strängen över till ett dubbel. Och det här kan man göra också landsberoende så att den klarar av att tolka decimalkomma på rätt sätt också. Så har vi två stycken begrepp här när det gäller typomvandling, implicit och explicit, som kan vara värt att känna till någonting om. Implicit är alltså när någonting sker på automatik. En gång i tiden så körde vi den här kursen i C-Sharp som första programmeringskurs, även för webbprogrammerare, innan vi bytte och gick över till JavaScript. Och då var jag tvungen att gå igenom allting sånt här och göra det på det ena eller andra löjliga sättet då. Men ett effektivt sätt som, när jag pratade runt omkring typomvandling, var att jag hade två muggar. Den ena muggen var hälften så stor som den andra. Och det var för att jag ville förklara det här med vad som händer egentligen när man försöker tilldela ett värde till en ny variabel, en ny typ då. Och då kan vi kika på det första exemplet där, så ska vi återkomma hur jag betedde mig. Här skapar vi en variabel av typen int som heter foo, ger det värdet 42. Och sen så har vi en variabel som är av typen double och den heter bar. Kan jag då ta det värdet som foo har och tilldela det till bar utan några som helst bekymmer? Det går jättebra. Det här är alltså en implicit typomvandling som går bra. Då kan man fundera på varför det då? Ja, det har lite med att göra just att det står int där och det står double där. Och som jag nämnde här då, så kunde en variabel av typen int innehålla värden från minus 2 miljarder till plus 2 miljarder, va? Och en variabel av typen double kunde vara någonting upphöjt till 308, väldigt mycket mer än några miljarder i alla fall, eller hur? Okej, och det som man använde sig av här, int, det var 4 byte som gick åt i datorns minne för att representera det. Så då kan vi tänka att jag har en mugg här som innehåller just 4 byte. Muggen är full, den innehåller 4 byte. Och sen har jag en tom mugg som kan ha plats för 8 byte. Och det som jag gör här helt enkelt då, det är ju att jag tar den här muggen med 4 byte som innehåller och representerar värdet 42 och häller den i muggen som kan innehålla 8 byte. Får de 4 byte en rum där? Det får de, va? Därför är det okej att göra det här. Det är därför det här kan gå på automatik. Kallas då implicit eller automatisk typomvandling. Jag kan inte skapa en variabel av typen int och ge den ett värde som är en sträng. Det är helt omöjligt. Jag kan inte automatiskt göra om en sträng till ett heltal. Det går inte att göra implicit, utan då blir det ett fel. Och då får man ett felmeddelande, någonting i den där stilen. Och då är det rätt så tydligt vilka felmeddelanden talar om väldigt tydligt vad det är för någonting som har hänt och skett. Okej, då tar vi bar här som vi skapade här uppe, som är av typen double. Bar ger vi då värdet 3.14. Så är frågan om då, kan vi ge det värdet som bar har och tilldela foo då per automatik? Nej, det kan jag inte. För nu går jag från 8 byte till 4 byte istället. Så tar min bägare med 8 byte och fyller på den i min bägare som kan innehålla 4 byte, och blir jag av med hälften av byten. Därför så kan jag inte göra en sån här sak per automatik. Tänk om jag vill göra såna här saker då? Ja, men då måste jag som programmerare stiga in och tala om att det är okej att göra den här typomvandlingen. Och det ser vi ett exempel på här då. Då kallas det explicit eller uttrycklig typomvandling.
Så jag kan faktiskt skapa en variabel av typen double som innehåller ett värde, till exempel 2,72. Och sen så är jag intresserad av bara heltalsdelen av det där. Då kan jag typomvandla det värdet som bar innehåller. Och då skriver jag inom parentes innan variabelns namn, i det här fallet int. Och det som händer då är att den pangtrunkerar, klipper alla decimaler och ger heltalsdelen till min variabel som är av typen foo. Och det här, det är det som är det svåraste för er om ni bara har erfarenhet sedan tidigare av JavaScript. Eller när jag inte kodat, kanske ett starkt typat språk på ett halvår eller sådär. Så är det sådana här saker som brukar ställa till det lite i hjärnan inledningsvis. Men det är min erfarenhet att det går rätt så fort att komma in i det här i alla fall, hur som helst. Man ska vara medveten om det. Sen kommer ni göra fel när ni gör de här sakerna inledningsvis. Men då ska ni inte vara rädda så att säga för att läsa felmeddelandet och verkligen försöka förstå det som står där, för det ger väldigt, väldigt mycket information nu för tiden. Så ni kommer att få det berättat för er vad det är för fel som ni gör. Arrayer, det kommer ni att jobba lite med här, och det här kanske det ser lite annorlunda ut. Syntaxmässigt kanske är från JavaScript på olika sätt, men array fungerar precis som vanliga variabler som kan innehålla skalärer, det vill säga ett värde enbart. Så i det här fallet så har vi någonting som heter values som är en någonting som innehåller heltal, och i det här fallet så är det en int array. Det är en array, det är det som de här tomma hagparenteserna talar om för oss här. Och den här kan jag då initiera till ett gäng värden. Klammerparenteser, kommaseparerade värden. Så i den här skapar vi då en array som innehåller 5 element. Nollbaserat index. Så det är inga större nyheter där. Så när vi ska loopa igenom de här värdena. Ja. Du säger att arrayen ska vara av typen siffror. Ja. Frågan gäller här liksom att hur är det några har starkt typade arrayer egentligen? Kan jag bara skapa arrays som innehåller element av en typ? Formulerar om frågan lite, men var det det som... Ja. I det här fallet när jag skapar values här, den kan bara innehålla heltal, ingenting annat. Då måste jag skriva någonting annat där i så fall. Visst, jag kan ju göra en array som kan innehålla olika... typer av data. Och hur diskuterar vi runt omkring det där JavaScript-kursen? Kommer ni ihåg det? Ja, i JavaScript-kursen så sa vi väl ungefär som så här. Man ska undvika att blanda typer av data i arrayer. Det gäller ju i JavaScript. Det gäller ju här också. Här är det uttryckligen så här så att vi inte kan göra det. Utan alternativet i JavaScript var ju då att då skapar vi ett objekt och sen så har vi lite olika egenskaper istället när vi har det behovet. Visst, jag kan göra samma sak här, det vill säga jag kan göra som i JavaScript som man inte ska göra i JavaScript då, nämligen skapa en array som innehåller element och elementen är av lite olika datatyper. I det här fallet i så fall har jag varit tvungen att skriva objekt där som är basklassen för alla typer som finns. Det hade varit ett sätt att lösa det. Men man ska inte göra det. Utan i så fall så får man titta på något annat sätt att lagra det här. Istället som ett bättre sätt att göra det på. Så det är samma principer här som i JavaScript. Men i JavaScript så liksom kan du inte tvinga någon att så att säga bara lägga till heltal i en array. Det kan jag göra här genom att skriva int här till exempel. Och sen kan jag ju loopa igenom den här arrayen med en for loop i vanlig ordning. Gå in och manipulera de olika cellernas värden, eller elementens värde, förlåt mig. Fungerar precis på samma sätt som i JavaScript, så det är inga konstigheter med for loopen där.
Lägg märke till här att det står length, men det är inget, det är ett stort L eftersom det här är en egenskap som talar om längden på arrayen i det här fallet. Så egenskaper och metoder inleds alltid med stor bokstav i C-sharp, och så ska ni göra också, såklart. For-loopar, de är ju, brukar ju anses lite knöliga i och med att vi är tvungna att jobba med index, va? Ihop då med array, men vi har ju for each som vi kan jobba med här. Och det här är väl de två enklaste konstruktionerna som jag tar och visar den här bilden. Men for each, där är det som så att det värdet som vi plockar ut ifrån arrayen, det är read only, så det kan vi inte ändra på något sätt. Så här lyfter vi allt ut, så value här för varje iteration, varje element som vi plockar ut här, så kommer value att innehålla ett read only värde. Och försöker vi ändra på värdet på samma sätt som vi ändrar på värdet här uppe, men försöker göra det när det är en for each loop, så går det inte rätt, som det är den där fallet här nu då. Value, det anses vara en for each iteration variable. Okej. Map och filter och allt vad det är för någonting ni har använt idag vid JavaScript. Okej, motsvarigheten finns här också. Eller någonting snarlikt. Eller, ja. Så, till exempel här så har vi då den här arrayen med fem värden, och vill jag då plocka ut alla udda värden, så kan jag ju ta arrayen och plocka ut, filtrera ut alla element vars värden är udda. Och det jag gör här egentligen, den här delen, det är att formulera en fråga. Sen så talar jag om att den där frågan, den ska resultera i en array. Och join känner ni väl igen ifrån JavaScript, tror jag, för att man kunde använda sig av på det ena eller andra sätt. Jag kommer inte ihåg vilken typ den hängde på, bara array. Här hänger den på string. Så här ska vi ta och separera alla värden som finns i den filtrerade samlingen här, och så ska de skrivas ut som en sträng helt enkelt. Jag skulle vilja säga nästan så här angående det här. Oj, vad mycket nya sådana här grejer som finns. Ja, så är det ju. Det är ett helt annat språk. Det är ett annat bibliotek med metoder och funktioner. Men är det som så är att ni, ja, jag vet precis hur jag skulle göra det här i JavaScript, då kan ni ge den på att det finns en motsvarande sak i sätt att göra det på i C-sharp. Så då får man kavla upp ärmarna lite och snoka. Helt enkelt. Och det viktigaste ni ska ha med er egentligen, det gäller både från JavaScript och för all del vad det lider här när ni har hållit på med C-sharp ett tag. Det är alltså på något sätt kunskap, förståelse om att moderna programspråk erbjuder alltid viss typ av funktionalitet. Det gäller bara att hitta den. Så är det saker och ting ni vet att hur ni gör och vill göra i JavaScript, då ska ni då förhoppningsvis kunna hitta exakta motsvarigheten i C-sharp, även om det heter och ser kanske lite annorlunda ut. Alltså. Men den inneboende kunskapen i ryggmärgen ni ska med er, det är liksom att det första ansatsen som när ni råkar ut för någonting, det är att jag måste ta och leta reda på hur man gör det i den här miljön som jag befinner mig i nu. Ni ska inte liksom sätta igång och skriva massa lågnivåkod så att säga för att loopa igenom en array och sen så slänga dit ett kommatecken emellan eller vad det nu är för någonting. Va? Utan det måste finnas något sätt, för det finns i alla språk. Sen har vi någonting som heter anonyma typer. Vi kan jobba med anonyma typer. Det här är rätt så nytt i C-sharp. Jag kommer inte riktigt ihåg när det kom, men det har inte funnits med i så många versioner hur som helst. Så i JavaScript så tar ni bara och skriver i princip klammerparenteser, va? Och sen så egenskaperna. Det gör vi här också. Egenskaperna stort bokstav. Men vi skriver new framför, för då skapas en ny anonym typ här.
Och skillnaden då mellan anonyma typer och objekt i JavaScript, vad är den då? Jo, när ni väl har skapat ett anonymt objekt så kan ni inte ändra på dess egenskaper. De är read-only. Men ni kan alltså skapa objekt hur som helst som inte är av någon specifik typ, och ni kan initiera det här objektet i samband med att det skapas och returnera ifrån funktion eller metoder. Det går att göra. Men ni kan inte förändra deras värden, egenskapernas värden på något sätt när det väl har skapat objektet. Okej då, om jag nu har en metod och vi ska returnera ett anonymt objekt ifrån. Ja, vad ska jag skriva där då? För det måste ju stå, det kan inte stå void, för void betyder att det inte returnerar något värde. Det kan inte stå int, för det är ju inte bara ett heltal. Det här är ju ett objekt av något slag. Och är det som så att det är anonymt, då är det dynamic som vi tar och skriver där. I så fall. Och det här, bakgrunden till den här bilden, det är lite den första examinationsuppgiften. För där är det nämligen som så att en av metoderna ska returnera ett anonymt objekt. Och returtypen som den här metoden har, det är just dynamic. Och här har ni bakgrunden till det. Tre minuter över, det var inte så farligt. Då hinner jag göra lite roligare saker här. Eller andra saker också. Jag tänkte att jag skulle bara avsluta. Ni som inte har tid och så här, så är det bara att lyfta och gå här. För det här handlar lite om att skriva webbapplikationer i .NET-miljön. Och jag tänkte bara visa och dra igång det här och visa hur ni kan komma vidare. Det här är ingenting som jag kommer att lägga en halvtimme på, kan jag säga, utan högst 5 minuter. Så .NET New, och vad för typ? Det finns flera olika typer. Jag kommer inte att rabbla upp alla olika typer som finns på applikationer, utan jag väljer den här som heter MVC. Jag vill att den ska finnas i en katalog som heter Hello MVC. Då blir det lite mer komplexare applikation som kommer att skapas här. Och det kan jag väl säga att nu kommer jag visa den här i Visual Studio Code. Men det finns ju liksom en storebror till den här. En storebror som heter Visual Studio 2019 är väl på väg att komma ut här i dagarna. Eller om det är i april någon gång som det kommer. Där finns det fruktansvärt massa stöd för olika saker. Och i synnerhet när man skriver webbapplikationer. Men jag kommer att visa det här i alla fall. Det här är alltså motsvarigheten typ till Express. Och på det viset är det den strukturen som jag har pratat runt omkring det där i 023. Så här hittar vi kontroller, vi hittar modeller, vi hittar vyer, va? Men här behöver jag inte konfigurera massa saker egentligen. För här är det alltså convention over configuration som de kallar det. Det vill säga man följer vissa namngivningsregler, så behöver vi inte ha massa konfigurationer. Och namngivningsreglerna i det här fallet handlar om, det är ju vad kontrollerna, hur man namnger dem. Så här hittar vi till exempel i controllers i det här fallet, så finns det något som heter home controller. Och i views så hittar vi då en katalog som heter home. Känner du igen strukturen? Kan du gissa vad den här, jag har blivit inspirerad av den här strukturen ifrån då i, när vi tittar på Express. Och inuti home så hittar vi index och hittar privacy. Och tittar vi i home controller så hittar vi en metod som heter index. Och vi hittar en metod som heter privacy. Och här står det bara return view. Jag undrar vilken vy den kommer att plocka upp då. Jo, eftersom vi är i en controller som heter home controller, så kommer den att leta efter en katalog som heter home. Och eftersom vi är inuti en metod som heter index, så kommer den att leta efter en vy som heter index. Så skapar jag en kontrollmetod här som heter ABC, då måste jag skapa en vy i home-katalogen som heter ABC. Och inuti den här vyn så kan jag mixa HTML och C#. Den här använder sig av en motor som heter Razer.
Och då är syntaxen så här. Så det här kan jag då ta och skriva C-sharp-kod rakt upp och ner i någonting som heter en CSHTML-sida. Fungerar på samma sätt som Express ihop med de Vue-motorerna som jag har använt där. Alltså principerna är de samma. Och var någonstans startar exekveringen? Jo, den startar en klass som heter Program i en metod som heter Main. Och där kickar den igång allting. Och jag kommer inte på något sätt att gå igenom hur det här fungerar. Det lovar jag. .NET Run var det väl, va? Så kör vi det här på vår MVC-applikation då. 5000 lyssnar den på. Mappar den upp med automatik tydligen till HTTPS också. Det var just trevligt att han gjorde det då. Okej. Gör vad ni vill. Presentera data som ni vill. Fixa till data till modellen. Paketera data till kontrollen. Skicka över det till Vue. Presentera det här färdigt. Starkt förenklat, ja. Men då finns det ju en länk vi kan klicka på här då. Och här hittar man lite introduktioner till hur man bygger såna här saker egentligen i .NET-världen. Står det fritt att sätta er in i det här och använda er av det här i examinationsuppgifterna. Känner ni tidspress? Lägg inte några extra dagar på det här då, utan lär er hur man gör det där i konsolmiljön då. Men ni ska veta att det är fullt möjligt och det är inte så svårt att göra det här. Så ser man sugen på att utmana sig själv och vill vidga vyerna, då kan man ge sig på att göra sådana här saker. That's it för dagen. Och fortsätter imorgon med, det kommer jag inte riktigt ihåg i huvudet, men C-sharp blir det i alla fall hur som helst. Tack för idag.